Att det är skönt att det är över för mina barn. Och jag hoppas att det är slut med alltihop. Mm. Och jag hoppas att Åsa Valde blir omhändertagen på något sätt. Så hon inte ställer till mer elände. Och om vi ska vrida klockan tillbaka. Hur började det för dina barn? Hur kom de med i församlingen? Ja, min son, han skulle flytta till Uppsala. Men så hade han en kompis som hade träffat en tjej i Uppsala Pingst. Och bodde i Knutby. Och han ville absolut att han skulle komma dit. Och därför hamnade han där. Och han blev fast ganska så snabbt i Knutby. Men du har två barn som ja, har varit med. Min dotter, hon kom dit senare. Och hon kom dit därför att då bad de henne komma dit på en sommar och ta hand om deras second hand. Och jag kände oro och tyckte det var jobbigt. Men min man sa att men det är ju en erfarenhet. Åk upp och ta hand om second handen i sommar så hämtar vi dig sen. Men hon var inte där länge så var hon fast. Och då hade hon fått veta att här har jag fått möta Gud och här har jag fått veta vem jag är. Innan har jag inte fått vara den jag är. Då var hon redan manipulerad av Åsa Valde. Hur reagerade du? Kommer du ihåg hur du tänkte när båda dina barn faktiskt fastnat i det här? Ja, vi började, inte bara jag utan även min man. Vi försökte prata med dem. Men det gick ju inte. Det gick inte att få dem att lämna detta. Och jag har gått ut i press. Jag har haft en debattartikel i DN och efter det så reagerade väl Åsa Valde och då hade inte mina barn försvarat henne snabbt nog utan de skulle skriva ett svar. Och efter det så liksom blev de illa behandlade. Då hade de gjort fel. Så därför så hade de det ganska så jobbigt och svårt i Knutby.